Hej igen! Myrbacka, Myrmäki, Myrtsi, Myrjork. Den här platsen har så många namn. Fast området heter Myrbacka hade inget att göra med myror. Här finns inte heller mer myrstackar än normalt. Det sägs att Myrbacka kommer från ordet myr, som betyder våt kärrmark. Det här har alltså varit en våt och kärrig backe förrän man började bygga stora höghus här. Platsens smeknamn, Myrjork, uppfanns redan på 1970-talet. De höga husen och närtåget som gick ovanför gatunivån andades New York anda. Det inspirerade smeknamnet. Jag har aldrig varit i New York, men det skulle vara roligt att åka dit och se om där alls är lika som här.